Har du fattat något beslut om att anhålla någon i sin frånvaro? En person är ju misstänkt och eventuellt också fler personer kan komma och misstänkas. Men är den personen anhållen i sin frånvaro? På vilket sätt den personen är misstänkt eller vilka beslut som är fattade i utredningen vill jag inte gå in på. Vad är rubriceringen för de misstankarna? Som jag sagt så är det samma misstankar som ligger i ärendet. Är det aktuellt med fler gripanden närmaste tiden? Eller hämtningar till förhör? Alltså det finns ju fler personer som är misstänkta och det har ju varit en väldigt tumultartad situation. Sen på vilket sätt sådana personer kommer in i utredningen kan ju ni lika bra svara på, för ni är mycket snabbare än vad vi är på att hämta och höra folk. Men de är misstänkta för mordförsök, de andra personerna också? Alla har ju begärt häktade för samma misstankar. Ja, men det finns ytterligare misstänkta. Vad är de misstänkta för? Samma sak. För mordförsök. Mm. Och de är inte begärda häktade än. Nej. Som jag har sagt tidigare så är det ett väldigt tumultartad situation och vi vill ha kontakt med folk som kan hjälpa oss och belysa situationen ytterligare. Så du har ingen riktigt klar bild nu? Nej, inte nu. Vi vet att tre personer är allvarligt skadade.